Cecilia Mårtensson här. Alltså idag tänkte jag prata om deltävling 4 av Melodifestivalen 2018. Ja, nu kör vi! Melodi nummer 1. Emmy Kristensson med Icarus. Alltså vänta nu. Icarus. Hus, lus, bus, snus. Snus. Nej, okej, okay, det gick inte. Inte den här gången. Melodi nummer 2. Elias Abbas med Mitt paradis. Paradis. Rättare sagt rena helvetet. Melodi nummer 3. Felicia Olsson med Break That Chain. Ja. Nej, okej, jag kan inte göra det faktiskt, mamma, förlåt. Melodi nummer 4. Rolands med Ful dans. Ah! Äntligen någon som förstår mig. Vi dansar ful dans, dansar ful dans, dansar ful dans. Ja, det twerkar vi, ja, det twerkar vi, kallarna. Melodi nummer 5. Olivia Eliasson med Never Learn. Ja, du har rätt. Du kommer aldrig att lära dig att dansa. You're never gonna learn, babe. Melodi nummer 6. 6. Felix Sandman med Every Single Day. Ah yes, I will wait for you every single day. And night, Sandman. I love you. Och till sist, men inte minst. Melodi nummer 7. Mariette med For You. Till mig! Ah, jag älskar honom! Ja då! Så det var deltävling 4. Ses nästa vecka för andra chansen! Ooh!